Tagning ett. Så splay har verkligen så många sjukt roliga program i höst som ni inte får missa. Bland annat så var jag, Joel, med i sommaren med YouTube-stjärnorna. Jag vill bara försöka vara i det här nu. Välkomna! Jag tror att det kommer bli jättekul och jag är jättetaggad. Ja, några andra YouTubers var ju också med. Men kolla in det på viafree.se. Där hittar du också en helt ny säsong av Försökskaninerna där deltagarna testar allt från att vara småbarnsföräldrar till att vara med i en japansk gameshow. Hej på Europa, det är vi som är dagens försökskaniner. Nu är vi loss! Idag ska vi. På Splay Sverige-kanalen kan du också förvänta dig en lång rad av helt nya och fantastiska serier. Tyvärr är det fortfarande hemligt vilka serier det kommer bli. Ni har väl inte missat de första avsnitten av Challenge Champions? Det, jag har certifikat på ubåt. Jävlar vad stort! För att se de exklusiva serierna Sommaren med YouTube-stjärnorna och Försökskaninerna, gå in på viafree.se. Och glöm inte att prenumerera på Splay Sverige. Vi ses!